Vart var det? Vi gick ju här, jag och Bertil, jag skulle sitta där, så sen byter du och jag. För det är hållande givare, så sätter jag mig där. Tur gubbe, vad roligt när Elis var med. Får du dra upp den nu då, Elis? Ja, den var inte stor då. Nej. Det var han som såg den nu sista gången. Morfar trodde att det var... Att du var med hunden som kom här. Var du med? Nej, det är älgarna! Som sagt, jag hade inte koll på, jag fattade att jag hade bytt, det fattade jag.